Nina Funke heter jag och är redaktionschef och ansvarig utgivare för verksamheterna här i huset. Som är lokala nyheter, Dalarna och SVT Teckenspråk. Och på Teckenspråk, som är en av SVTs tre minoritetsredaktioner, så gör vi både nyheter och samhällsprogram och barnprogram. Jag väntar lite grann på att få hjälp av en tolk, så kan vi prata med nyhetstecken om en stund. Men här har vi lokala nyheternas desk för dagen. Det är Gunilla som är programledare ikväll. Kan du avslöja någonting om vad vi har i vårt program? Har du hunnit sett det? Det är bättre att du tar sånt än redaktör. Ja. Vi ska träffa bland annat han som har gjort flest Wikipedia-artiklar i världen. Han bor i Falun. Vi vet Lars Gunnar, för det är han som är inslaget. Vi är i Mora, för förstått, där de håller på att bygga upp den här hangaren för ambulansflyget, som är lite provisoriskt med lite baracker nu, än så länge. Ludvika-skolorna som var tvungna att lägga ner och flytta. Ludvika är lite kaos på skolorna. Ja, men det brukar vara 6 personer som jobbar runt den här desken just. Vi är en reporter i Stockholm och sen är vi 5 här. Men alldeles nu, i måndags, så har vi inte längre någon sändningsproducent. Utan då använder vi oss av den gemensamma Prokon, produktionskoordinatorn, som SVT Dalarna också har. Så de hjälper oss med själva utsändningen, att klippa inslag och så vidare. Och ni redaktörer gör lite mer själva. Så sändningsproducentens gamla jobb är fördelat på flera. Mixerbord eller något sånt där som vi hittade i källaren, ja. Eller vi hade goda vänner som gav oss. Och sen byggde teknikerna med stickan i spetsen den första OB-enheten som fanns utanför Stockholm. Den fanns i Falun, en fyrplanarenhet, i en husvagn, för en kostnad som var en bråkdel av vad det skulle ha kostat att bygga en OB. Det här är Anna Holm Larsson. Hon är projektledare för våra barnprogram på Teckenspråk. Ja, ska jag säga något? Ja, jag tycker att du kan berätta lite. Det här är ett gäng som kan vår verksamhet ganska så bra. Väldigt mycket bekanta här. Ja, väldigt mycket bekanta. Jan-Åke som har varit med från allra första starten när vi började med nyheter och så vidare. Och jag var också med då, för jag har aldrig jobbat med nyheter. Jag jobbar med barnprogram, alltså här uppe är det allmän tv. Det var någon som sa att det var tyst och skönt här. Lugnt och skönt, men det är ju för att de flesta här, många här är ju teckenspråkiga. Så vi är ganska lågmälda. Och just nu, man är ute på inspelningar, vi är inte så mycket i huset. Nu är vi en grupp ute och skriver manus. Så då kan det vara lite svårt att sitta i ett kontorslandskap som vi har. Från Leksands sida en mycket längre process än det var från Faluns sida, eftersom man väntade längre på svaret där och jobbade med det och fick det uppskjutet av massa olika skäl. Då. Sen när vi flyttade ihop så hade vi en ganska omfattande process då vi hade föreläsningar om språk, om kultur, om arbetssätt på många olika sätt. För att vi som absolut aldrig haft kontakt med teckenspråkig produktion eller med döva skulle ha lära oss såna här vardagsgrejer, lite mer än normal tips liksom, hur man beter sig mot varandra. Och det här har vi fortsatt med, eftersom nu är vi i det här huset, det fungerar på ett annat sätt med kontorslandskap, vilket gör att man kan inte prata tvärs över en, fast man vill ibland stå och prata teckenspråk eller stå och ropa hur ska vi vara mot varandra. Så att förra året hade vi en månad som vi kallar för språkmånad. Då hade vi korta kurser igen för alla som är nya på nyheterna nere eller nya hos oss. Och så hade vi några föreläsningar och det här kommer vi ha repris på nu i vår också. Så då kör vi de här kvartarna igen och påminner igen. Hur är det nu med handalfabetet och med siffror och vardagstecken, så att man kan heja och prata vid kaffeapparaten.